Välkommen till en ny video av SC Commerce. Och jag tänkte bara berätta lite. Vi har inte uppdaterat kanalen på, vad kan det vara, 3-4 dagar. Melker, han håller på att flytta. Och sen håller vi på att förbereda oss på launchen av första produkten och sådär. Så det är mycket förberedelse på om så att vi liksom är säkra på att vi har gjort allt rätt från början, att vi har de bästa bilderna, att vi har en optimerad titel, att vi har bra bättre bakomliggande sökord, så vi inte har missat någonting liksom, och att vi är redo på mer reviews, att vi vet exakt hur våran plan ser ut och hur många produkter vi ska ge ut för att komma på första sidan. Men jag tänkte inte bara ge en excuse för att vi inte har lagt upp en video, utan att jag sitter här nere i källaren mycket och grinda så att allt blir korrekt från början liksom. Men jag ville bara uppdatera vad vi gör. Jag håller på att prata med andra leverantörer om andra produkter samtidigt. Det är en produkt som jag kollade liksom marknaden på innan, såg världens lucka hoppa in och ta över marknaden. De flesta gjorde liksom samma sak, vi skulle ändra på det helt, så vi, eller inte ändra på det helt, men lägga till massa grejer, så våran produkt var ett offer som man inte kunde motstå liksom. Och därför sätta högre pris och sånt där. Men häromdagen, innan jag skulle sätta min order på den produkten. Och det är en order på, den är jag ganska säker på. Så det blev liksom, vi skulle beställa 1000 produkter av den. Men nu såg jag liksom för någon dag sedan att just någon har tagit våra koncept som vi har tänkt på att vi ska göra med den produkten. Och det är så här. Det är ganska annorlunda från de flesta produkterna. Men nu har en lagt upp just liknande vad vi hade i åtanke där. Så det jag fick göra var att bara dyka ner i min dator och se vad jag skulle kunna göra för att våran skulle vara ett steg över just den produkten som precis hade kommit in. Som liknade den vi skulle launcha. Så inte vi har exakt samma produkt och därmed får vi bråk om priset för att få just platsen liksom. Så vi tänker, då har jag hittat en annan grej man kan lägga till som gör att våran produkt blir mycket bättre, och då kommer vi ta över just den marknaden. Men jag tänkte också uppdatera, det är en annan produkt. Vi gjorde ju så här att första produkten så gjorde vi tillsammans, gick igenom den, och sen skulle vi göra en produkt var liksom. Så Melkers produkt, den är på väg på flyg. Eller vänta, nej, den är inte på väg på flyg än, men de håller på att göra den liksom. Så det är mycket i rullning nu. Så jag tänkte bara uppdatera er med det. Men väldigt, väldigt, väldigt viktigt. Det som jag precis berättade är att man kopiera inte någon annans produkt och bara kasta upp den, för de gör ju sales, så då borde också ni kunna göra det. Men gör den mycket, mycket bättre så att de hellre väljer er än att köpa från dina konkurrenter. För det finns ett sätt att man kan så här advertisa på just deras produkt. Så då kan man skriva en liten sale copy. Man kan skriva liksom ett säljmanus, jättelitet, om varför när de går in på en annans produkt så är det en liten tab lite längre ner, precis under så här add to cart. Så det, om eran är mycket bättre, då kan man skriva varför de ska just välja eran produkt istället, och så kan man få sno andras säljningar liksom. Så det är ett stort tips till er. Gör er produkt annorlunda. Annars kommer det vara på priset man vinner liksom. Två andra grejer. Eller egentligen bara en grej. Om ni startar ett
Pro Amazon Seller Account, alltså ett man gör för fulfillment by Amazon. Och det kostar, jag tror det kostar typ $40 i månaden, 39 eller vad, 30, jag tror de har sänkt det till 30. Men det man kan göra, om man gör ett konto där, så betalar man ju $30. Men egentligen, man kan få en refund, vilket vi inte visste för en några dagar sedan. Att vi har haft vårt konto i typ så här 3-4 månader, men inte gjort någon sell liksom. Så det man kan göra då är att man kontaktar Amazon Seller Central Support, och så kan man få en refund för alla de månader man haft ett konto betalat fast man inte gjort, alltså man inte sålt någonting. Så då får man tillbaka det, så vi sparade väl en 1500 på det. Kan vara jävligt bra för de som precis börjar och sälja på Amazon. Och sen den andra grejen, det var ju typ i alla fall när jag ringde till, eller jag ringde till Amazon under några gånger under förra månaden typ, så visste jag inte själv om att typ abonnemanget från Malta till USA så skulle det kosta typ 18 kronor i timmen. Så jag har fått värdelös jävla telefonräkning på 800 spänn för jag ska ringa Amazon. Så jag kan bara, jag snackade med Amazon Seller Central Support, och så kan jag länka, eller jag kan lägga till en bild här ungefär hur man ska kontakta dem på rätt sätt. Så jag vill uppdatera er med lite med det goda tips och trix. Så det var det med den här videon. Så hoppas ni gillade det, uppdateringen och tipsen. Prenumerera gärna för kommande videos, så hörs vi. Ciao.